Hej allesammans! Nu har vi en ny serie och det betyder nytt bibelord. Och det ser ut så här. Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ och med hela ditt förstånd. Det är störst och gäller först. Och sen ska du älska din nästa som dig själv. Och det står i Matteus 22, 37-39. Ha det bra!